Det här är ju en film som handlar om i grund och botten yttrandefrihet, pressfrihet, alltså det som är moraliskt rätt, och att försöka liksom, så att säga, ge makten en liten känga på något vis. Det finns ju någonting tilltalande i det. De här killarna åkte ju inte dit för att få priser eller för att liksom bli hyllade på något sätt. De åkte dit för att de ville liksom avtäcka en snuskig och grisig del av mänskligheten. Vilket är att bolag åker till tredje världen för att skaffa sig så stora vinstmarginaler som möjligt och tar inte ansvar för befolkningen i de här områdena. Då är det därför de åkte dit. Det finns någonting väldigt vackert i det.